välkomna till en ny video till vi spelar in detta direkt från avsnitt 2. Och det gör vi också från avsnitt 1. Så vi är på väg upp här för att hämta Jans. Så tar vi annat. Stänger ut det. Sen lägger vi ut lite sånt här skit som vi inte behöver heller. Och sen hoppar vi av, går vi till Brontun, lägger vi igen här. Och sen så går vi upp. Det kan vara att den kan springa lite snabbare kanske. Det räcker nu med så mycket med. Nej. Jag trodde först att jag skulle fastna. När kom du över där? Jajamensan. Det har tagit lång tid. Men vi har kommit upp. Nu, äntligen. jag kanske ska sätta en timer. Okej, vi sätter en timer på... Vänta lite, jag ska bara sätta en timer på... Jag måste bara hitta... Så... Och jag sätter en timer på en kvart. Så. Och när denna då så tar vi... Så. När tiden går ut så börjar en hund skälla. Avlaggar när man tar... jag huggde massa bär. Ja, jag såg, eller jag såg. Här uppe fanns ju typ inga järnstenar. De har inte spånats in från förra gången jag var här och hämtade järn. Jag vill levla till hög level. Oj, en raptor här nere. Vilken level? Jag kan kolla. 8, vi går ner då. Wee! Det är ingen skada på. Här är han. Alltså shit. Vad blev det den där? Ser du? Okej. 2 slag så var den så blodig från denna. Och här nere finns det ganska mycket järn. Och järnstenar. Men när vi är hemma kommer vi ha ganska mycket järn med oss ändå. För en sten nu så fick jag 388 järn. Så du kan hugga ingenting. Alltså för det är mycket bättre om denna frugga. Ja, jag vet. Jag ska inte slösa på pickaxen. Så oj. Det är inte bara därför det är bättre, utan denna får också mer järn. Så shit, vad man kommer... Nej, jag hade inte hoppat på den. Okej, då tar vi nästa sten. Den har bara 800 i vikt och det är typ 400 järn där. Jag vet. 412. Levla vikt på din. Ja, jag gör det. 392. Nu har den 1000 vikt. När jag stoppar i 200 järn. Vänta, jag... Produkten är skitstor. Bronten, ja. Så. Tar vi nästa sten. Nej, vi kommer inte upp där. Skit. Gör inte? Nej, inte här. Oh shit. Här skorpion. Sitter de fast eller? Ja. Vänta, vilken level är ni? Jag kollar. 8. 8. Ska jag döda den? Ja. Skjut inte bedövningsspelare bara. Nej, jag skjuter stenpilar. Bra. Nej, jag kommer inte upp där. Inte ens när du stod där. Men det finns en järnsten kvar. Jag gick upp level.
Nice. Är du i level 72 då? Japp. Bra. Eller nice och bra. Finns det inga fler stenar än dem? Nej, men vi fick ganska mycket järn på dem ändå. Ja, han har ändå jättemycket vikt. Nå min 400 järn! Yay! Hoppa av precis vid ett ben. Nej. Jo, perfekt. Så ja. Oh shit, den har 1666. Okej, hur mycket järn har ni sig då? 200. Jag vet inte, typ 800, 1000 kanske. Nice. Men ska vi hem nu då? Japp. Jag sitter fast i din bront. Vänta lite, stå still. Så går jag bara ut mellan benen på dig. Bara vi måste gå och hämta min... Vänta du, kan du trycka T på min ankel så får jag gå och hämta T-Rexen. Men var ska jag någonstans? Du hittar hem. Hur ska du komma upp där? Because I am the hill climber. Okej. Jag är så nära toppen. Haha, jag kom upp. Jag kommer inte hitta en väg hem. Men det är bara att gå ner där så möter jag dig sen. Jag är trött. Skit. Man kan gå när man är trött om ni undrar. Så får man ändå upp lite... vet du det? Stamina. Tack. Det här ordet som jag sökte. Där är du. Tja. Bara kolla så ankeln kan hinna. Var är du nu då? Här uppe. Ser du mig? Bra att du går där. För att om du går ner här så... Alltså det är ganska onödigt. För att då måste vi gå runt hela berget. Och det kan ta ganska lång tid. Kommer du upp eller? Ja. På väg. Kommer inte ankeln eller? Jo, han är bakom mig. Okej, bra. Kan du ta ankeln? Göra så han följer dig. Visst, men i så fall måste ni komma. Du Theo. Theo. En gång på video. Ja. Så såg jag att han satte massa ugnar och sånt här så han smälte järnen här. Jag vet man kan... Ska vi göra det? Nej, vi har ju... Eller ja, alltså uppe på berget kan vi göra det, men... Eller här, mitt. Ja, men hellre på vulkanen i så fall. Ja, kan vi göra det? Nu? Inte nu. Nej, men sen när vi lämnat alla järn och sånt. Kanske. Kanske i en annan video. Okej då. Ska vi se. Det är fel håll. Nej, detta är rätt håll. Och sen Nej. svänger vi hit. Du får vänta på Hankulen. Han är rätt så långt bakom dig. Jag tar det hållet som vi gick hitåt. Vad sa du? Det är rätt hållet. Du Ankulen följer absolut inte efter dig. Det går inte cirklar. Då har du något problem. Alltså ska vi lämna den där borta? Eller? Nej, nu kommer den. Okej. Och så går du döda massa. Nej, en sabeltann och tiger. Ja. Kommer du eller? Ja, jag går här uppe. Ja, du borde gå ner. Jag ser ju Ankulen. Var är den? Där borta. Den får klara sig själv här. Jag pallar inte. Här. Där är du. Jag ska...
Ja, men den får klara sig själv. Nu. För jag pallar inte gå hem med den. Det tar lång tid och det är tråkigt för de som tittar på videon. För om vi har kanske inte sagt det, men eller redigeringsprogram är lite dåligt. Ja, nu slåss han mot något. Hjälp han då. Nej, pallar. Jag visslar inte neutral. I alla fall, han dödade den då. Så. Jag kommer ner här. Ja. Ska vi se, var är hemåt nu? Det är det jag hatar med att bo här. Vi har inte satt ut någon waypoint där vi bor. Vi bor lite mer hitåt bara. Jag tror att vi borde se våra djur strax. Det börjar också bli kväll här. Är det okej om jag går hem eller? Hit bor vi inte. Vi bor här någonstans. Och typ höger eller vänster. Höger. Ja, där. Så jag är skitdålig på att orientera i spel. Tyrannosaurus tiger. Ja, men de är enkla att döda. Ja, faktiskt. Är du helt säker på att det är höger? Men inte helt åt höger. Nej. Annars får du vänta på mig. Andra hållet in. Det bara slår sönder allt. Var är den? Oj, jag råkar slänga ut 200 metall. Du, det slänger inte ut mer då. Måste jag de här 200 metallen. Så. Hoppa ut och hjälp mig hitta. Där är de. Akta så betalande tigern kommer. Det var inget. T-Rex kommer ändå gå på den. Tror jag. Nej. Okej, T-Rexen. Jag sa... Och så bara äter den upp liket. Du ska attackera. Så. Har du förstått det, terroristen? Kom nu då. Följ mig eller visa mig hem. Visa mig hem. Visa mig hem. Visa mig hem. Visa mig. Jag kan döda sabeltandade tigern så länge. Är det rakt hit då, typ? Jag ska rädda dig, du däcker sen. Haha, sen ska jag döda dig. Sådär, ja. Här är vi. Nej, vänta, vi bor inte här. Skit. Aj, Argentivis. Så ja. Här är det, vänster. Där, jag tror jag ser det. Kan du hjälpa mig med jättebjörnen här? Eller, den anfaller inte mig, men kan du döda den så den inte anfaller mig? Okej, vänta lite då. Jag måste bara fixa lite saker. Härifrån så kan vi bara slänga allt skit. Behöver inte detta, behöver inte det heller. Vänta. Nej, jag svälter. Min gubbe svälter. Ät med. Skit. Ja, men jag har ju inga på mig och de suger de med den maten. Varför en isbit? Jag vet inte, du är kall, antar jag. Ja, det är säkert för att jag sitter så högt upp. Kanske. Oh my god, man får päls av jättebjörnar. Mycket fick du? 45. Alltså kan jag inte plocka den busken för att de tror att jag vill plocka stenen och det går inte. Och det vet jag. För jag är inte efterbliven. Kollar vi på den. Det är den som är level 8. Ska vi tajma den? Nej. Eller vi skiter i den? Ja, för din är en... Vad är din för kön? 70 någonting. Nej, kön. Hona. Hane. Jag får mig att den också var en hane. Så... Jag Nej, det kollar. är Gunnar. Skit i det. Pallar jag med den liksom. Så.
där laggade skit. Ja, det laggar lite. Ett tips är att du säger till innan du... Eller kan du mer vara snäll och säga till innan du börjar slå så? Här. Det luktar hemma. Och min har levlat. Undrar hur i hela världen har min kunnat levla. Men jag är glad. Alltså våra 2 nya fåglar är ganska snabba faktiskt. Alltså jag slänger ut metall hela tiden. Då får du plocka upp det. Ja just det, jag kan hjälpa dig frakta upp metall. Och hjälpa mig hitta det jag slängde ut. Inte där, inte där, inte där, inte det. Inte där, inte där. Det är nästan som man vill plocka upp det som... Har du hittat det? Jag bara plocka upp massa skit. Där, jag hittade det. Så nu är timern klar. Så vi får säga hej då, så spelar vi in nu ett lite kort avsnitt igen. Så ställ bredvid mig. Hej då! Och så ska vi vinka rakt in i kameran. Nu. Hej då! Ses i nästa video!